allesammans och varmt välkomna till en digital fika med Google. Mitt namn är Elina Durefors, jag jobbar på Google och idag ska vi lära oss mer om Google Foto. Så vad är egentligen Google Foto för någonting? Jo, det är ett verktyg som är uppbyggt baserat på hur vi idag tar våra foton och hur vi använder dem. Idag använder ju många sina mobiltelefoner för att ta foton då mobilkamerorna idag är så himla bra. Dock är det lite mer problematiskt hur man idag samlar sina bilder då framkallning exempelvis inte är lika vanligt. Därför kommer vi idag gå igenom konkreta tips och tricks om hur du kan gå tillväga för att spara, samla och dela dina minnen med vänner och familj. Google Foto har idag 500 miljoner aktiva användare i månaden. 1,2 miljarder foton laddas upp dagligen i verktyget och 5 miljarder foton visas dagligen. Det är en väldigt betrodd och säker plattform och du väljer helt själv vilka eller vem du vill dela dina foton med. Så, nu ska vi då lära oss hur du kommer igång med Google Foto på din dator, mobil eller surfplatta. Och kom ihåg att det går jättebra att pausa den här videon när som helst under tiden du tittar för att enkelt kunna genomföra stegen själv på dina enheter. Så på 5 steg då så kommer vi alltså gå från att ladda ner appen på din mobil eller surfplatta till att vi delar bilder och album med familj och vänner. Så först och främst så måste vi då se till att du har laddat ner Google Foto-appen. Och det här gör du då enkelt på Google Play för Android-telefoner eller App Store för iPhone-telefoner. Och här på det här exemplet så kan du se de två olika variationerna på hur det kan se ut på din telefon. Och kom ihåg då också att du behöver ha ett Google-konto för att kunna komma igång när du väl har laddat ner appen. Och jag kommer visa hur vi gör det här i nästa steg. Så, ett Google-konto är en mailadress som är kopplat till Google. Gmail.com är ett exempel på sånt konto, men även andra konton kan vara kopplade till Google. Så om du inte har ett Google-konto så surfar du in på den här länken och skapar en ny Google-mailadress. Alternativt använder din redan existerande mailadress och det tar max 2 minuter. Och när vi då har ett Google-konto så kan vi logga in i Google Foto och skapa vårt första fotoalbum. Och det gör vi enkelt då genom att trycka här på skapa och sedan klicka på album. I nästa steg då så får vi möjligheten att namnge vårt album. Och kanske har du fina minnen tillsammans med din familj från sommaren 2019 som du kan namnge albumet med. Eller varför inte be dina släktingar att dela bilder från påskmiddagen som du missade i år. Så namnge då till exempel ditt album med rubriken påskhelgen 2020 och bjud in din familj eller dina vänner till att lägga till sina egna bilder. Och det gör du då genom att trycka på symbolen uppe i högra hörnet som är indelad och står för att dela. Efter att du då tryckt på den symbolen och valt att dela albumet så ska du sedan välja vem eller vilka du vill dela albumet med. Och du kan då söka på din familj och dina vänner genom att ange deras namn, telefonnummer eller e-postadress i sökfältet som ni kan se här på bilden. Eller om det är så att dina vänner och familj inte har ett Google-konto, ja då kan du skapa en länk som du ser i inringad ruta och skicka länken till dem. Du har tillgång till dina foton från alla dina enheter genom ditt Google-konto, vilket betyder att du aldrig blir utan dina foton även om du skulle byta telefon, surfplatta eller dator. Du bär med dig dina foton vart du än går. Och du kan enkelt dela ditt album med dina nära och kära för att samla era gemensamma semesterbilder på ett och samma ställe eller bara dela med dig av dina egna minnen till en vän eller familjemedlem. Så du kan dela med dig bilder från din vardag eller uppmana andra i din omgivning att göra det. Och på så vis så kan ni inkludera varandra även fast ni inte har möjlighet att träffas fysiskt idag. Så, vad har vi nu lärt oss idag? Google Foto är en plattform där du enkelt kan samla dina foton och videor och skapa album av nya och redan befintliga bilder. Det är helt enkelt ett smart alternativ för att kunna sortera ut bilder du exempelvis redan har i din mobiltelefon.
Och för att hantera Google Foto så behöver du ett Google-konto. Och har du inget Google-konto så kan du enkelt skapa ett via den här länken på max 2 minuter. Och Google Foto hittar du på både Google Play för Android-telefoner och App Store för iPhone-telefoner. Och det synkar dina enheter så länge du är inloggad på samma Google-konto. Och mitt sista tips till er, det är att fotografera dina redan befintliga foton du har hemma i exempelvis ett fotoalbum och sedan ladda upp dem i Google Foto. Och helt enkelt gör digitala album av dina fysiska album för att sedan spara dem och dela online. Och det är också en kul aktivitet för dig att gå igenom gamla minnen, men också lär dig använda verktyget, dela med nära och kära och låta minnena leva vidare för alltid. Så se gärna den här filmen en gång till och repetera det du precis har lärt dig. Pausa filmen för att hänga med och själv utföra stegen i din egen takt. Jag hoppas du tyckte det här var roligt och framförallt lärorikt idag. Så tack snälla för att just du har tittat och ha en trevlig dag.